Och vi har till sist nummer 73, Maja Fritz ifrån Östernäring, 4 poäng. Och där är vi iväg. Och Karjalainen ser in. Kommer ut först med vattnet på plattan. Vi har Victoria Björklund från Fyringestad. Vi har Karjalainen därefter. Andreas Ledin. Och då har vi Karjalainen på första plats. Då har vi inte, utan det är Maja Fritz från Österrike. Vi hade 2 stycken såna röda Saab med hit, och ursäkta mig. Men Maja Fritz står ifrån Österrike. Och den Andreas Ledin från Kopparberg. Vi har Kim Fredriksson, Degerfors. Då är vi Karjalainen, Röten där. Skylten nia. Och så vi får sätta upp den där skylten lite högre upp. Och fortfarande 2 varv kvar här för Victoria Björklund från Fyringestad. Ja, där har vi Maja Fritz som blir stående.